En weekendvlogg, visa lite vad jag gör på helgerna. Det är tyvärr redan lördag kväll, så... Men jag vaknade upp i morse, tänkte vlogga. Det var sjukt bra väder, jag var astaggad och så insåg jag att min kamera var helt urladdad. Så det var lite synd, men det är ju två dagar på en helg. Så jag kör imorgon istället, på söndag. Ses imorgon, då kör vi. God morgon allihopa. Klockan är ungefär 8. Det är söndag. Det är faktiskt ljust när jag vloggar. Det är rätt sjukt. Så tänkte jag bara göra en liten söndagsvlogg. Visa vad jag gör idag. Det låter väldigt bra. Alltså börja med kolla. Det är så jävla fint ute. Det är sjukt. Det är snö överallt. Blå himmel. It's amazing. It's amazing. Okej. Så idag... Får se vad jag gör idag. Alltså jag måste... svara på lite mail angående... influencers som ska vara med mitt varumärke. Genders. Men det är helt sjukt vad de tar mycket betalt. Alltså... det är helt galet. Så jag får se hur det blir där. Alltså jag vill ju jättegärna betala varenda krona, för det tror jag verkligen att de förtjänar. Alltså absolut, det är sjukt hårt arbete för att vara en sån stor influencer. Så jag får se hur jag gör det. Men jag har ju inte liksom en budget som ett storbolag, så jag hoppas att de förstår det. Det är ett viktigt budskap som jag vill nå ut med, så kanske lite värre det. Och om de verkligen tycker om produkterna också, så är det ett plus. Men lite förhandlingar där då. Och även skicka ut lite mejl till mer butiker som jag vill. Ska tänka in väskan i deras sortiment. Men just nu är inte så mycket att tänka på det. Just nu ska jag bara äta min frukost. Gå ut och träna lite. Och så får jag se vad jag gör av den här söndagen. Men det som är kul är att jag brukar alltid äta smoothie. Men igår, jag vet inte, jag fick någon ryck. Alltså jag köpte sån här hallonkräm. Jag åt alltid det när jag var liten. Jag fick världens liksom, alltså en nostalgi-feeling. Så jag köpte någon jävla hallonkräm. Och det är jättegott. Men jag brukar alltid äta smoothie. Men jag får visa er någon annan gång vad jag gör. Så samma, nu ska jag äta lite frukost. Så dricker lite kaffe. Så ses sen. Okej. Frukosten är klar. Nu är det dags att röra sig mot gymmet, starta dagen. Det ska bli så skönt. Framförallt det är ljust ut. Alltså jag är så glad att det börjar bli ljusare. Det är typ det värsta som finns med Sverige, att det är så sjukt mörkt. På vintern alltså. Men nu drar vi till gymmet, jag är redo. Jag är packad och klar, så ses där. You took it off the table, then I put it back again. I'm really good at starting, but I don't know when it has to end. Här är matbutiken jag alltid handlar på. ICA Supermarket. Och så vår lilla Ektorp centrum. Jag ser den nice nu på morgonen, på helgerna, för då är det typ ingen ute. Och det är så sjukt fint. Okej, färdiggymmat. Hade ett riktigt långt benpass.
fortfarande sjukt härligt väder ute. Det är jävla nice. Det är så att jag kommer ta en promenad sen. I eftermiddag eller någonting. Man vill ju bara vara ute när det är så här. Nice, alltså kolla himlen. Sjukt. Bastar även lite. Det är riktigt mysigt. Mysigt simpass. Hur mer har han fått på trapporna än faktiskt gymma? Okay. Så idag när jag gymmat, när jag liksom fått låta min hjärna tänka lite grann på vad jag ska göra idag. Jag tror framförallt, som jag sa lite grann i morse, att jag ska mejla lite mindre influencers eftersom de stora kostar så sjukt mycket. Så jag kommer nog bara ha ett par, kanske 4-5 stora som jag samarbetar med på längre sikt. Och sen så även några mindre influencers. Men bara några få stora, för annars kommer jag gå i personlig konkurs. And that's not good. Så jag kommer att skicka ut mycket mejl idag till lite mindre influencers som jag tycker om, som jag diggar, som har rätt stil, har värderingar som går i linje med genders. Sjukt viktigt faktiskt för mig att de har det. Men fick jag nog ett sms av mamma, hon kommer förbi. Jag vet inte vad hon vill, men hon brukar komma förbi och bara äta lunch eller fika och prata om livet, allting. Vilket är fett mysigt. Alltså jag tycker det är jättehärligt att hon kommer förbi ibland. Speciellt sådana här när jag bara sitter själv och jobbar med genders eller det här. Så det ska bli nice. Ikväll blir det middag med mormor och morfar. Jag ska bjuda ut dem för de är så jävla fina. Så that's the plan. Så jag sätter mig ner och börja fila på ett schysst meddelande som jag ska skicka ut. Lunchen är över med mamsen. Shit. Det var en jättelång lunch. Vi satt och pratade i 2 timmar. Men skitmysigt. Åt lite thai. Men nu måste jag fan jobba lite. Nu har jag snackat om hela den här vloggen. Känns som att jag måste maila influencers. Få lite samarbeten till lunchen nu. Det är ju... Jag har några bra grejer på gång. Bra. Men... jättehärligt att träffa mamma, alltså så kul. Städade min lägenhet tillsammans också. Shit. Ja, ses snart. Så, hemma. Fin och nystad lägenhet. Oj, nu ringer hon. Hallå? Ja, hej. Ja, jo men den har jag. Nej, det är lugnt. Jag har koll på den. Ja, du är med. Hej. Så hon frågade om jag hade glömt kameran. Vilket jag inte hade gjort. Jag tänkte, ni kan få se min nya vloggstation här borta. Jag fick lite klagomål om att det var så mörkt på alla mina 2 vlogs. Att det hade varit schysst med någon vit bakgrund eller någonting. Så nu har jag faktiskt riggat här. Med mitt lilla, vad fan säger den? Den här portable photo studio där jag tar kort på mina väskor i. Den gör väldigt starkt ljus. Så den jag satt upp här nu, kan se om jag kan visa. Så den jag satt upp här nu, man kopplar in här. Boom! Så det är jättestarkt ljus i den. Sjukt bra grej för övrigt, om ni vill ta kort på produkter eller någonting så är det här en fett värd grej att göra. Ska man sätta fast kameran här, så sitter jag här och så vloggar jag mot en vit bakgrund. Det kommer nog bli
Svinbra. Men det blir inte förrän till nästa vlogg. Så. Då måste jag sätta mig ner lite grann. Alltså det är fortfarande så stökigt här. Jag orkar inte med mig själv. Och med den. Jag ställer lite där. Ska jag lite kaffe. Som är datorn. Bara kötta min e-mail med hörlurar och lite musik. Spacken alltså. Bra. Ta en lite kaffe. Tänk att jag tar en timme och bara kör. Okej, boom, let's do it. Musik. I said it must be, cause a nigga got dough. Extraordinary swag in the mouth full of gold. Hoes at my shows, they was stripping off their clothes. And the college girls write a nigga name on their toe. Right. Niggas talk shit till they get locked jaw. Chrome to your dome till you get locked jaw. Okej, hej allihopa igen. Nu har jag jobbat lite. Jag tror, sen om musiken. Så nu har jag jobbat lite, det blev inte så mycket mejlande faktiskt, utan jag har faktiskt suttit och skrivit ihop ett brev som jag då ska skicka ut till de mindre influenserna och funderat på vad det är för typ av erbjudande, vad det är för något jag skulle vilja göra med dem. Och jag kommer ju vilja köra en, liksom en pre-launch med fäskorna. Och den ska ju ske väldigt snart. Så hur man liksom, hur jag ska lägga upp den planen har jag funderat på. Och jag har ju liksom en vägg här. Jag vet inte om ni ska se. Jo, men jag kan visa den. Med liksom tidslopp för vad som ska ske då. Så ser man då, jag vet inte om det blir ett rätt håll för er, men det för mig så blir det från vänster till höger. Alltså, och så är det liksom en tidslinje och så är det som ett träd. Högst upp är liksom the master plan och sen går det ner och ner så blir det mer och mer på detaljnivå liksom. Så jag har liksom delat upp det i två stycken tidsintervall, så T1 och T2. Just nu är jag då på väg in. På väg in i T2. Så nu har jag egentligen det som jag har gjort fram tills nu, eller det som jag ska ha gjort fram till T2, är att rekrytera influencers som tycker om väskan och som vi gör liksom en bra deal med. Jag vill gärna bygga något långsiktigt med dem. Och sen då, jag får ut budskapet att Jenners faktiskt finns. Och det tycker jag har gjort med liksom eventet. Börjat prata om det på Instagram, på min Instagram. Och även då växte Instagram-kontot för själva Jenners. Så det är väl det. Och så har jag ju såklart väskorna på väg, vilket är väldigt skönt. Så jag sitter och byggt lite strategi egentligen. Jag tycker det känns jäkligt bra nu. Nu vet jag vad som är next step, så jag ska sätta upp lite grejer här på väggen så det blir lite tydligare för mig varje morgon när jag vaknar. Vad det jag ska göra på den pre-launchen. Här. Ja. Bygg. Ja. Så vi har något event vid launchen också, det är också på gång. Det kommer bli jäkligt fett. Jag ska faktiskt skriva upp en lapp med det. Launch. Ja, det kan bli riktigt bra alltså. Men det får ju bara gå som det går liksom. Helt enkelt. Alltså jag är ju sån här person som kan ibland bli väldigt orolig. Alltså oroa mig sjukt mycket. För hur saker och ting egentligen ska gå. Vilket är jättejobbigt. Alltså ibland måste man bara släppa det där och bara. Jag gör ju det här bara för att det är kul. Alltså. Sen tar det ju mycket tid och det är klart att man har mål, alltså det måste man ändå ha, men det är sånt, alltså det får bli som det blir lite grann, alltså ibland så bara oroar man saker som jag inte ens kan kontrollera. Så det är bara att köra, alltså om de tycker om produkten så kommer de liksom, så kommer folk tycka om den. Alltså jag har en bra plan nu, jag gör mycket mer rätt än vad jag gjorde förra gången med slipsarna, alltså det kan bli riktigt bra. Och om det är om det är menat så kommer det bli bra. Om inte så... Jag har spenderat ett år på ett projekt. Som gav mig ingenting. Men sånt är livet. Alltså, fan. That's life. Ta...
steg för steg, incremental steps. Så bygger man liksom vidare. Jag har lärt mig sjukt mycket om inte annat med bara starta projektet. All right. Snart ska jag iväg på middag. Träffa mormor och morfar. Jag fick lite, jag vet inte. Jag träffar inte någon så ofta. Eller jag träffar inte min familj överhuvudtaget så ofta. Så idag har varit en grym dag. Jag har träffat min mamma. Och så träffat mormor och morfar. Och så även min syster och hennes pojkvän. På en middag. Så det kommer bli riktigt nice. Så jag ska veta italiensk. Men nu ser jag att jag har jobbat klart för idag. Jag spände ungefär 3 timmar. Det var inte mycket alltså. Men jag känner att jag har varit jäkligt produktiv. Alltså jag kommer fram till mycket. Jag har gjort lite artwork för launchen också. Jag har skrivit upp en plan. En brev som jag då ska skicka ut. Två till micro influencers. Typ som jag. Men det känns bra. Boom. Allihopa, nu är det dags för mig att hoppa in i duschen och byta om. För sen ska jag iväg på middag med min kära släkt, mormor och morfar och syster. I'm early to the party but my Rari is the latest. Somehow I've seen girls in their late teens remind me of the dreams. Kul och kul till lite grann, man ska ut på middag. Okej hörni, tack så jättemycket för idag. Jag vet inte hur den här vloggen kommer bli. Jag har filmat jättemycket idag. Liksom från jag vaknade egentligen till nu. Så jag tycker det varit kul. Filmat lite när jag varit utanför min lägenhet, vilket varit lite awkward. Människor har gått förbi om man går och pratar med min kamera. Men ja, så är det. Tack så mycket för idag hörni. Som vanligt, kommentera, subscribe, whatever. Om ni tycker vad ni tyckte var bra, om ni tyckte var dåligt. Jag ska bli bättre på det här. I promise. Okej, ha det bra. 3 model bitches, cocaine on the sink. And I'm so bodied, I might roll up in the tank.